Och här kommer då den sista delen i begreppsdefinitionen av offentlighetsprincipen som en del i avsnittet granskning av makten. Och vi ska prata meddelarfrihet. Lite kort, det här ska inte bli alls så länge som de andra praterna jag haft om offentlighetsprincipens tidigare två begrepp, nämligen handlingsoffentlighet och förhandlingsoffentlighet. Meddelarfrihet, det betyder att, ja, vi har ju lärt oss att det finns sekretessinskränkningar av det som vi får till exempel ta del av i form av en allmän handling och så vidare. Och då kan det också vara så att den typen av sekretessbestämmelser får man om man jobbar inom myndigheten som handhar det här, den här handlingen, inte heller då yppa utåt. Men vi har någonting som heter meddelarfrihet som gör att trots att man har brustit i den här sekretessen så kan man ändå undgå att bestraffas för att man har brustit i sin sekretess. Om uppgiften omfattas av den så kallade meddelarfriheten. Meddelarfriheten går ut på att om man jobbar inom en myndighet till exempel så måste man få rapportera att det finns saker i myndigheten som man inte tycker fungerar bra. Demokratiska problem, maktmissbruk och så vidare. Skulle det då visa sig att det har man ju såklart rätt att göra. Men skulle det då visa sig att när man gör det så går man emot en sekretessbestämmelse. Så kan man ändå undgå ansvar. Om det då är så att ja, men syftet med det här var på något sätt att granska ett missförhållande inom myndigheten. Och därför så blir det en del av meddelarfriheten. Och då måste den typen av information vara möjlig att lämna. Det här framgår av första paragrafen, första stycket. Det är första kapitlet, första paragrafen, tredje stycket, tryckfrihetsförordningen. Så det är en del i den där stora, stora paragrafen som jag har visat en gång tidigare i tryckfrihetsförordningen. Och då finns det undantag ifrån det här, det vill säga att man aldrig har rätt att yppa det här utåt och berätta det här för någon annan. Så att undantag från meddelarfriheten, där man trots att man då försöka hävda meddelarfriheten ändå kan bestraffas för att man har lämnat ut uppgiften. Och då har vi ett par exempel här. Till exempel om informationen som man lämnar gör att man gör sig skyldig till spioneri, vilket är ett allvarligt brott. 7 kapitel 3 paragrafen, första stycket, första punkten, TF, då är vi tillbaka på tryckfrihetsförordningen. Och där har vi då en hänvisning till att om man med stöd i annan lag kan säga att uppgiftslämnaren har gjort sig skyldig till ett brott. Och då har vi brottsbalk som innehåller de flesta brotten. I 19 kapitel 5 paragrafen så handlar det just om spioneri. Gör man sig skyldig till det brottet när man försöker hävda sin meddelarfrihet så har man ändå begått ett brott. Så det är ett undantag från meddelarfriheten. Samma sak gäller information som omfattas av uppgiftslämnarens tystnadsplikt. Så har man i sin tjänst en tystnadsplikt. Det har ju jag som lärare till exempel. Och sjukvårdspersonal har ju väldigt långtgående tystnadsplikt och så vidare. Om man då lämnar ut en sådan uppgift som omfattas av ens tystnadsplikt så gör man sig också skyldig till ett brott. Och det har vi denna gången i 15.2 socialtjänstlag. Och där har vi en hänvisning från 7.3, samma där, första stycket, tredje punkten, TF. Sen har vi där här blir det väldigt komplicerat. Vi kanske ska titta på hela den här kedjan bara för att visa hur komplicerat det kan vara ibland när man ska hänvisa fram och tillbaka mellan olika lagar. Ja, men vi gör väl det bara för att tycker man nu att man har fått en bra definition av meddelarfrihet så kan man ju stänga av den här presentationen, den här filmen. Vill man vara med mig på en liten resa genom de här olika lagarna så kan man fortsätta titta. Vi börjar med 7.3, första stycket, tredje punkten, TF då. Nej, det var inte dit vi skulle. 7.3. Första stycket sa jag va? Tredje punkten. Första stycket, tredje punkten. Uppsåtligt åsidosättande av tystnadsplikt i de fall som anges i särskild lag gäller om ansvar för sådant brott. Det vill säga, här har vi då ett undantag ifrån meddelarfriheten genom att vi här kan hävda ett uppsåtligt åsidosättande av tystnadsplikt som följer av en tjänst man har, till exempel.
Och då får vi gå till annan lag för att se vad den tystnadsplikten kan omfatta. Och då går vi till 44 kapitlet, 3 paragrafen, 2 punkten OSL, alltså offentlighets- och sekretesslag, där vi har mycket av de här tystnadspliktsbestämmelserna. Så då har vi 44 kapitlet, 3. Om tystnadsplikt. 3. Där har vi till exempel patientsäkerhetslag och socialtjänstlagen. Rätten enligt 1 kap. 1 § tryckfrihetsförordningen och 1 kap. 1 och 2 § yttrandefrihetsgrundlagen att meddela och offentliggöra uppgifter, meddelarfriheten alltså, inskränks av den tystnadsplikt som följer av till exempel 6 kap. 12 till 14 § patientsäkerhetslag eller 15 kap. 2 § socialtjänstlag. Vi bara se vilken det var jag tog här. Jag tog socialtjänstlag. Så nu har vi fått med 2 hänvisningar till om vi ska mer prata om begränsningar av meddelarfriheten. 2 lagrumshänvisningar hittills och vi måste faktiskt vidare till en tredje eftersom det här står att vi måste in i ytterligare en lag och titta vad som står där. Och då har vi socialtjänstlagen. Oj. Och vad hade vi? 15.2. Tystnadsplikt heter det kapitlet. Den som är eller har varit verksam inom en... varför skulle det vara 15.2? Jag måste pausa här. 15 kap. 2 § socialtjänstlag. Jo, men det var det jag var ute efter, just det. Den som är eller har varit verksam inom en enskild familjerådgivning får inte obehörigen röja en uppgift som en enskild har lämnat i förtroende eller som har inhämtats i samband med rådgivningen. Ja, och vi har ju lite annat också här, 15.1, den som, 15.1 fanns inte med i den, stängde jag ner den. Nej, där. Nej, 15.2 var det bara vi hade där. Ja, som ni ser så tycker även jag att det här är lite snurrigt. Och det är ju inte så himla konstigt för att jag är ju inte heller bokjurist, om man säger så. Jag undervisar ju bara juridik. Vad kan jag då kräva av er, mina elever? Ja, inte mer än att ni ska kunna, till exempel om jag ger er ganska noga utvalda delar av en lagtext. Där ni ska kunna hänvisa fram och tillbaks, precis som i det här fallet. Ni har ju sett här att det är ganska tydligt att hänvisa till olika delar. Så ska ni kunna redogöra lite för innehållet utav det. Men att på egen hand bara sätta sig, liksom hitta olika möjliga inskränkningar till meddelarfriheten och sen så bara ge lagboken som sådan. Det skulle vara en alldeles för svår uppgift på gymnasienivå såklart. Så med min vägledning, som ni ser att jag behöver vägleda mig själv. Jag får ju läsa på, inför varje gång jag spelar in någonting sånt här så måste jag ju läsa på och se hur det hänger ihop egentligen. Såklart. Och vi har ju tillgång till olika typer av källor när vi söker sånt här också. Så, men i en provsituation där, liksom, där man ska kunna förväntas lösa det på egen hand så måste det ju vara väldigt begränsat. Utvalda delar utav lagar som jag tar med i så fall, såklart. Bra. Det var meddelarfriheten som en del av offentlighetsprincipen. Offentlighetsprincipen som är en del i den demokratiska statens innehåll i form av möjligheten att granska makten. Bra, hoppas att det kändes som att ni lärde er något på detta.